Jag får ont i magen när jag hör det här. Men jag skulle aldrig lära ut på det här sättet. Sorry, den här var inte speciellt bra så länge. Här har jag fått en film skickad till mig som jag inte ens vet vem det är. Så det är ju spännande. Det ska bli intressant att se vad det är för något. Det handlar om till och med att presentera sig om vi ska kolla på vignetten i alla fall. Så nu kollar vi. Hi, my name is, I'm with XYZ Company. The reason why I called was, that just triggers sales assistance, fight or flight mode. Det är så här, när man hör en inledning, kunden bestämmer sig inom loppet av bara några få sekunder om de tycker om det eller inte. Man brukar säga ta en sekund, mindre än en sekund, lita på den här personen. Oftast när man ser någon så bara, nej, har kostym på sig eller har inte kostym på sig, eller har hår på huvudet eller inte, eller ler inte. Vi bestämmer så här snabbt. Och sen tar det 3-4 sekunder för någon person att bestämma sig, tycker jag om den här säljaren eller inte? Så efter 3-4 sekunder kan man vara, nej, jag gillar inte den här personen och jag litar inte på honom eller henne. Och då kommer man aldrig köpa någonting. Det vi minst av allt vill göra, precis som han säger här, det är att vi vill inte låta som en säljare. Vi vet att de flesta tycker inte om säljare, de har någon konstig bild av vad säljare är. Vi älskar våra egna säljare och vi hatar alla andra, känns det som. Så varför blir privatperson, bara, nej, jag tycker inte om säljare. Så det vi minst av allt vill göra, det är låta som någon som läser innantill från någon manus, som det ofta är callcenter. Hej, jag har ett jättebra erbjudande, du kan spara 23 kronor i månaden på att byta elbolag om man håller på och spyr på det. Man vet inte ens vad de håller på med, men man vill inte ha. Kunder är mycket, mycket mer skeptiska än vad de är mer positiva. Det är inte så här, det var den här personen har att berätta om. Det borde vara intressant. Nej, vi är inte intresserade om vi inte tycker personen verkar trevlig, glad, positiv. 90% kommer ändå vara hur vi låter. Så det är lite intressant när man lyssnar på den här videon och börjar så bara, hur som jag heter det. Det är det som gör att man blir mest ointresserad. Så vi vill inte låta som säljare. Samtidigt som 90% på telefon är hur du låter. Så om du säger samma ord så kan du faktiskt komma undan med det. Så det är inte så här som han säger här att du är körd om du säger de här orden. Nej, du kan säga dem om du låter fantastisk. Om du fokuserar på den biten. Och det här är det som är lite intressant när man börjar titta på andra som föreläser, andra som pratar sälj. Man måste ta nyanserna. För ta med det här bokstavligt, nej, man får inte säga så här. Och det kan du visst göra om du är duktig. Men när du väljer vad du ska säga så vill du minst av allt säga samma sak som alla andra. Men det är 10%, 5%. De andra 95-90% de vill du låta perfekt. Så ofta när man ska härma en säljare så man gör så här, hur som jag gör det här och det här. Det är ingen som låter så. Men man försöker göra det så att det ska vara ännu sämre. You could say you just won $100 million. You just need to come down and sign the form and we give you the money, and they would still say they're not interested. And so when you first call, it's going to be something like this. Hey, is John there? Let's say you're talking to the business. Jag hade en säljare som ringde mig och sa det. Du, jag har ett jättebra erbjudande. Och så här, jag satt och kollade på fotboll. Så här, jag är ledsen, men jag har följt upp. Jag kollar på matchen här. Ja, men det tar bara några minuter. Så här, jag är ledsen om du ringer fel tidpunkt. Det är inte rätt läge att kolla på matchen. Ja, men jag har bara... Så här, lägg ner, det spelar ingen roll. Ja, men tänk om du är gratis då? Då säger jag, bryr mig inte. Så det spelar ingen roll. Precis som man säger, du har vunnit $100 million. Ja, men jag är ledsen, jag vill inte ha. För vi tror inte på det, vi orkar inte med den här människan. Så det spelar inte sant att säga vad han säger. Vad ska man göra nu då? Hey, is this John? Oh, yeah, hey John, it's just Jeremy. Jag får ont i magen när jag hör det här. När någon säger, hej Mikael. Men hej. Ja, så här, god dag, det är Mikael Arndt här. Ja, hej Mikael. Och i min värld så är det stick och brinn. Jag vill inte prata med den här människan. När någon säger, man tror så här, man säger namnet. Och det här är lite vanligare i USA än vad det är i Sverige. Men när någon använder de här 10% till att säga det. Men hej Mikael. Och Mikael. Och du Mikael. Och Mikael. Så vi är inte polare, jag är ledsen. Så tro inte att säga namnet gör att vi blir kompisar. Det blir lite mer personligt. Det blir lite mer löjligt. Du kan inte köpa, du får förtjäna att vi ska vara polare, att jag ska lyssna på dig. Och det kommer inte bli bättre för att du nämner mitt namn 18 gånger. Så i min värld så här är no, gör inte det här. Du kan säga samma sak utan att säga namnet. Namnet kommer bara bli blö. Fast det är skillnad på USA, för de är mycket mer vana med det. Men vi i Sverige, nej. Minor, I was wondering if you could possibly help me out for a moment. When I slow it down and I sound like I'm confused, what does a person do? They come to your rescue. It's like if you're an old man and your GPS doesn't work and you walk into the gas station and say... Helt annan grej om du går in på en bensinstation och är förvirrad, då vill jag hjälpa dig. Om du ringer till mig och inte ens kan säga ditt namn och jag håller på, så tror jag att du är dum i huvudet, jag är ledsen. Om det är din första input, att det är så du ska sälja. Och jag säger, vi har kollat på många filmer, men det här, i så fall så är det här väldigt amerikanskt. Att man lyssnar på folk som ringer upp och säger att man inte kan något.
och då ska jag komma dit och vilja hjälpa dig och bli bra på ditt jobb. Nej, mitt jobb är inte att utbilda dig som säljare i de flesta fall. Mitt jobb råkar ju vara det. Men normalt sett om du ringer till en kund, inte fasen är deras jobb att de ska rädda dig i din halvtaskiga situation för att du inte är förberedd. Och har massa tics med, det enda jag kommer tänka så här, vad fasen, gå hem och lära mig grejerna och ring tillbaka när du har pluggat. Det är vad jag skulle vilja veta. Så i det här läget så tycker jag inte alls att det var bra. Och sen dra parallellen, okej, jag är en äldre förvirrad man, kommer in på bensinstationen. Ja, honom skulle jag också hjälpa. Men inte en halvtaskig säljare som tar min tid när jag kan göra något smartare. Sorry, den här var inte speciellt bra så länge. Can somebody help me get directions? Everybody comes to the rest. It's the confused old man, okay? Sure, yeah, what's this all about? How can I help you? Well, I'm not even sure if you're the right person I should be talking to. I called to see if your company would be open to looking at any possible issues around your blank that could be causing you to blank. Now, when you do that with the right tonality, everybody's going to say this. Well, how do you mean by hidden gaps? Or who are you calling? I en perfekt värld när säljarna sitter där och alla vill prata med dig och alltihopa. Jag skulle säga så här, glöm det. Han säger så här, with the right tonality, det vill säga när du låter på rätt sätt. Vi bedömer dig inom loppet av bara några få sekunder. Du behöver inte ha något så här, du ska vara snackig, du ska vara lägga dig på samma nivå. Du vet, det här håller på med, vi hjälper företag med den biten. Jag är inte helt säker på om det här är rätt grej. Det är okej, men ring inte dit och var förvirrad. Och ring inte dit och verka som om du inte är påläst och har massa tics. Det är inte right tonality. Det är som att man blir mörkrädd. Och det är det här som man ser i många säljfilmer, många videos på nätet. Vissa grejer är bra och vissa är precis tvärtom, de är usla. Kommer inte funka. I en perfekt värld, teoretiskt, absolut. Men när man ska sälja någonting, sälja en produkt, en tjänst och man ska bygga ett bolag där många ska kunna sälja det, så måste lägsta nivån vara så pass så att alla kan göra det här. Det här är en grej som väldigt få säljare klarar av. För då är det nivån, du ska låta rätt, du ska ha rätt andas rätt sekund, du ska ha rätt avstånd när du ska vara tyst. Det är få som klarar av det. Han kanske gör det för att han har gjort det här många år och är jäkligt vass och det. Men att lära ut det som, hej, du börjar med att ska hoppa stavhopp 6,23. Ja, då tar du den jobbigaste staven som finns, den styvaste, den tuffaste, du måste springa så snabbt alltihopa. Men nej, det är en person i världen som klarar av det. Det är inte det som vi kan lära ut, för det är ingen som kommer kunna göra det. Det här som man säger nu är otroligt svårt att göra rätt. Och det är inte ens det att hålla på och försöka med. Bättre att göra saker som funkar, som många kan göra. Sen när du kommer upp på den nivån, då kanske du kan ta det dit. Men jag skulle aldrig lära ut på det här sättet. Supertack för alla förslag på filmer jag ska kolla på. För jag lär mig massor av det här. Och så fortsätt att göra det. Jag vill ha länkar, förslag på filmer som ni har sett. Som ni undrar, vad fasen, är det här verkligen bra eller dåligt? Eller någonting som ni bara vill tipsa om. Så fortsätt att skicka in dem.